Jan Björklund, regeringen reformerar nu läroplanen för grundskolan. Varför gör ni det? Därför det att den läroplan som har gällt sedan 90-talets början den har varit alldeles för otydlig och luddig. Väldigt många mål har varit staplade på varandra. De har varit luddigt formulerade. Och det har funnits väldigt stark kritik mot detta, inte minst från lärarhåll. De vill ha en tydligare läroplan. Vilka är de viktigaste förändringarna som genomförs nu? då? Det är många, men jag tycker den enskilt viktigaste är att vi nu får tydliga kunskapskrav redan i årskurs 3 på lågstadiet. För Det betyder att vi tidigt kan gå in och stämma av om eleverna har nått upp till de här målen. Och Har de inte det så kan man sätta in hjälp och stöd redan då istället för att vänta till femman och sexan eller högstadiet eller till och med i värsta fall till gymnasiets individuella program. Utan hjälpen ska sättas in på lågstadiet. Och mer? Ja, sen får vi tydligare kunskapskrav i sexan och nian också än hittills. Så det betyder att elever och föräldrar kan läsa i läroplanen och förstå vad det är man ska lära sig, förstå vad det är som förväntas av en. Och lärarna får också tydligare anvisning om vad det är undervisningen ska innehålla. Så det blir helt enkelt tydligare och därmed också mera lätt att utvärdera om man faktiskt har nått målen. Kristendomens ställning ska bibehållas när det gäller de fem världsreligionerna. Varför? Jag tycker det är självklart att alla elever i svensk skola ska lära sig om alla de stora världsreligionerna. Om deras historik och bakgrund och vad, de, vad som skiljer religionerna åt när det gäller trosuppfattning och så. Eh, och vad de betyder idag, de här religionerna. Men det är också självklart att det är en av de här religionerna som har haft en sån avgörande dominerande inflytande i vårt land och i vår del av världen de senaste tusen åren. Och Det vore märkligt att, att, nu, att nu säga att nu ska vi pressa ner kristendomen i tid och utrymme i undervisningen väldigt kraftigt. Utan det, kristendomen är en del av det svenska kulturarvet. Så när det gäller, Eleverna ska läsa om alla religioner men det kommer att bli mera tid och utrymme för fördjupning när det gäller just kristendomen. Den här nya när införs den nya ja, Den är beslutad nu och den börjar gälla hösten 2011, alltså om ett år. och Den tid som är fram till dess nu då ska Sveriges lärare och rektorer sätta sig ner och utbilda sig i detta. För en hel del lärare så är det väl de, ingen större förändring. De, ska, de kommer att göra det de gjorde förut. Men, men, men det är klart, läroplanen blir tydligare. vad det är Exakt hur man ska, vilka mål som ska uppnås. Tack så mycket. Tackar.